vi måste göra skyltarna. Hello! Fick jag. Yes. Absolutely. Wait, we need our phones. Ja, just det. Hej, hej! Så, det var otroligt länge sedan jag gjorde en YouTube-video. Och idag har jag dessutom med mig min pojkvän, Sebastian. Hallå. Vi har varit tillsammans i över ett år, men inte gjort en YouTube-video än. Så att nu är det dags. Och idag tänkte vi göra en... jag vet inte vad det heter. Men en sån här... vem av oss i förhållandet är... bla bla bla. Ett påstående. Och så svarar man på det. Typ som pekleken. Ni som känner till det. Och sen har vi våra fina skyltar då. Som vi svarar. Ja. Väldigt enkelt. Ni kommer förstå. Eller hur? Ja. Har ni frågor? Nej. Nej? Bra. Då kör vi igång. Jag börjar. Då ska vi se. Vem av oss raggade upp den andra? Ja, det går ju delade meningar om det egentligen, men... Nej. Men det var ju tack vare min skärm. Nej. Att du valde att ragga upp mig. Nej, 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 nej. Jag raggade upp dig för att du var ensam och stilig. Du var ensam och tyst. Ja, och snygg. Okej, kör din fråga nu. Ja, vem av oss är mest bortskämd? Jag bäddar i alla fall min egna säng själv. Och brer mina egna mackor själv. Ja, ah. Men jag kanske förtjänar det. Gjort mig förtjänt av att få mina mackor bredda. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Ah, visst, visst. Anyway, vi går vidare. Vem av oss har värsta fyllehistorien? Ja, jag har inte blivit nedbajsad. Nej, men det har jag. Så att, så var det med det. Vem av oss är mest fåfäng? Ja. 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 Det är viktigt att man ser vacker ut. Ja, även för Willis liksom, man vet ju aldrig. Ja, kungen kan vara där, man vet aldrig. Just det. Vem av oss sveper snabbast? Det är då jag. Och det har ju sina nackdelar. Botten eller BBB. Ja, det har ju sina nackdelar. Ja, det är. Ja. Vem av oss stör sig mest från andras brister? Nej, egentligen, det är fan jag. Jaha. För jag tycker att du smaskar och det är störande. Men du har inget tålamod och du plockar inte undan efter dig. Jo. Nej, och du tar upp hela sängen och du, ja. Ja, men det är för att jag inte är. Anyway. Vem av oss fiser mest? Jag gör ju det öppet, nej, men alltså, fröken här, hon smyger med dem. Liksom. Jag är ju ärlig med mina avgaser. Ja, anyway, move on. Vem av oss har sämst tålamod? Det behöver vi inte ens diskutera. Alltså, så var det bara med det. Ja, det ska bara gå fort och på rulljans. Ja. Vem av oss blir full först? Ja, det tar emot, men... Nej. Men det är nog jag. Det är du. Ja. Som det är du. Alltså. Men jag har inte ens att dricka lite starka grejer också. Vem av oss har legat med flest? Jajebus. Jag är en duktig pojke. Okej. Vem av oss har bäst hygien? Yay! Ja. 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 Det, ja. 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 Vem av oss är rikast? På materiella ting så är det ju fröken, men på karisma så är det ju... Oh my god. Vem har gjort det pinsammaste i sängen under ert förhållande? Eftersom jag aldrig gör något fel... Den är svår. Ja. Men, ja. Jag kan inte minnas något som jag har gjort som är pinsamt. Sådär. I can. Och så lämnar vi det där. Du ljuger. Nej. Jo. Nej, det gör jag ej. Vem av oss är mest dominant i vårt förhållande? För min inre stolthet så måste jag säga ja. Men nu är det sanningen och inte stoltheten. Ja, men jag är karen. Men det är ju fortfarande jag som är dominant.
Det beror på. Det vet du. Det beror på. Vet ni också. Nej. Herregud. Vem av oss knullar helst? Ja. Så är det med det. Vem av oss är mest romantisk? Ah. Ja, vad fint. Gjort. Vem av oss sa jag älskar dig först? Det var jag. Ja, det var du. För att jag är så romantisk. Ja, ah, just det. Vem av oss är den största tidsoptimisten? Det är då Karin. för hon... Men det är verkligen så här, bussen går om en timme, vi måste gå nu. Alltså nu. Nu verkligen. Då är man en tidspessimist. En optimist, då är det ju så här, ja men vi har tid och så går vi om typ så här. Och men i så fall är det ju du som är optimisten. Full Karin, annars kanske jag, men nej jag är, alltså jag är god med att hålla tider. Nej. Skitsamma, vi tar nästa fråga, det här blir för avancerat. Ja, jag har inga fler. Nej men då är det jag. Vem av oss lagar godast mat? Yes. Mm. Jag kan slå min egna benes. Jajamän. Det var alla frågor. Som, ja det glömde jag säga i början. Men det var ju ni som har skickat in de här till mig. Så det var alla frågor som ni hade skickat in. Och jag hoppas att ni tyckte det här var kul. Och att ni kanske känner oss som par bättre. Ja, vad tyckte du? Ja, det var spännande. Var det kul? Ja. Ja, bra. Ni kommer säkert få se mer av Sebbe på min YouTube-kanal om allting går som det ska, så att säga. Ja. Ja. Men med det vill jag säga, ha en fantastisk dag och ta hand om varandra. Puss, hejdå. Hejdå.